kan hända att det kommer till fyra och så. Men det är att min telefon är lite konstig att hänga av sig ibland. Men jag tänkte i alla fall köra en sminkgrej om man ska. Ja. Men då, det jag ska använda, det är, jag är inne på Skara. Jag är inte med varandra så att den ligger i ett under. Men jag har med en foundation. Okay. Yes. Och så den är, den var typ den här, det står ju typ på sen på där. Och sen har jag en concealer från samma ställe. Sen de här två köpte jag samtidigt.